Hej! Jag befinner mig just nu vid Vättern på den lilla kurorten nere vid Brunn. Och det här lär vara Nordens första hälsobrunn. Och det finns de sommargäster som kommer hit år efter år. Och jag tänkte ta reda på vad det är som gör Medevibrunn så speciellt. Medevibrunn ligger i Östergötland. Sedan urminnes tider har folk vallfärdat hit för att dricka av det fina vattnet. Den kristna tron och förkärleken för militära ceremonier har präglat sommarlivet på Medevi. Och här är man mycket mån om att bevara just de gamla traditionerna. Det är 13:e sommaren som vi är här nu. Och det är så skönt. Vad gör ni här då? Ja, vi promenerar. Vi ska gå på en promenad för ögonblicket. Samma promenad som vi gjort i 13 år. Hej. Hej då. Hej. Brunnsmusikanterna kommer också tillbaka år efter år. Ta hit och dricka kaffe. Lyssna på fin musik och njuta, för här kan man njuta. På slutet av 1600-talet lät läkaren och vetenskapsmannen Urban Järne analysera vattnet här på Medevi. Och analysen visade att vattnet på Medevi är för mer än andra medikamenter. Det är livligt och klart för ögonen. Och när det är nyss upptaget spritter det som vin av ett otal små, små pärlor. Och det är behagligt i smaken. Är det fortfarande behagligt i smaken? Ja, det. Får jag prova lite? Ja. Oj, vad fint. Ska jag dricka det så här i sugröret? Ja, det tror jag. Varför måste jag dricka det med sugrör? Så det inte blir gul om tänderna. För det blir man av järnet? Ja. Får jag dricka lite här? Och det här ska alltså vara ett väldigt hälsobringande vatten? Ja. Varför det? Det hjälper mot olika slags krämpor, till exempel magkrämpor. Mm. Och så kvinnorna var det ju väldigt bra för de blev fruktsamma. Det var inte dåligt. Jag har blivit förärad den fantastiska titeln tofslärka, det ska vara ikväll. Vad innebär det? Ja, jag har också blivit förärad den här titeln, tofslärka. Och att vara tofslärka innebär att man får hålla i tofsarna som hör till grötstandaret. Och då förstår jag, får man önska sig någonting. Vad ska du önska? Det är en hemlis. Ja, men då tänker jag mig heller. Inte jag heller. Tofslärkans önskan ska gå i uppfyllelse. Ska man hålla i 7 fransar i tofsen. Grötlunken avslutas sen med att alla önskar varandra god natt. Ett dubbelrum på Medevi brunn kostar från 795 kronor per natt. Brunnssäsongen börjar vid midsommarafton och varar sedan 6 veckor framåt. Men hotellet, det är öppet året om.